Heidelberg Materials ställer nu om flera av sina cementfabriker för framtiden. I norska Brevik etablerar vi världens första storskaliga anläggning för koldioxidinfångning inom cementindustrin. Den ska fånga in 400 000 ton koldioxid varje år. I Sverige planerar vi för en 4 gånger så stor fullskalig anläggning för koldioxidinfångning till år 2030. CCS-anläggningen på Gotland dimensioneras för att fånga in uppemot 1,8 miljoner ton fossil och biogen koldioxid varje år. Det motsvarar 4% av Sveriges koldioxidutsläpp idag. Det är ett betydande bidrag för att Sverige ska nå sina klimatmål. CCS-processen består av 3 steg. Infångning, transport och geologisk lagring av koldioxid. Koldioxiden från kalksten och bränsle avskiljs och fångas in vid cementtillverkningen. Den släpps alltså inte ut i atmosfären. När både fossil och biogen koldioxid fångas in kommer CCS-anläggningen i Slite att möjliggöra en kolsänka. I takt med att andelen bioenergi ökar i tillverkningen kommer fabriken 2030 att fånga in mer koldioxid än den släpper ut. Då kan vi nå negativa utsläpp och cementfabriken möjliggöra en kolsänka. I nästa steg komprimeras koldioxiden och omvandlas till vätska för att lättare kunna transporteras. Den injekteras flera tusen meter ner på etablerade och permanenta lagringsplatser i berggrunden. Koldioxiden injekteras under en så kallad caprock, ett mycket tätt berglager. Flera kemiska och fysikaliska fenomen bidrar till att koldioxiden stannar permanent på lagringsplatsen. Över tid återmineraliseras koldioxiden och blir en del av berggrunden. CCS-satsningen i Slite har påbörjats och planeringen för hur den framtida CCS-anläggningen ska se ut börjar ta form. Den nya CCS-anläggningen kräver en omfattande om- och tillbyggnad av den befintliga fabriken och hamnen. Vi vill kunna fatta ett slutgiltigt investeringsbeslut 2026-2027 för att kunna starta byggprocessen. Viktiga pusselbitar som måste falla på plats innan dess är ett långsiktigt tillstånd att bryta kalksten och en kraftigt förstärkt elförsörjning till och på Gotland. För att tidplanen ska hålla behöver vi därför arbeta tillsammans brett i samhället med en gemensam målbild att klara klimatomställningen. Men vår målbild är klar. Vi vill göra det vi kan för att minska klimatutsläppen och nå klimatmålen. Det är därför helt avgörande att vi kommer i mål med CCS-satsningen i Slite 2030. Sverige blir då ett av de första länderna i världen som tillverkar cement med 0 nettoutsläpp och som möjlig kolsänka. Följ vår resa och Slite CCS-projektet på www.slitecccs.se.